Voittajaa odottaa 1 000 000 kronor. Där lämnar startbilen fältet. Och mycket snabb, nummer 4, Sikav. Nummer 4, Sikav, så kommer också nummer 6, Campoas. Men det är nummer 4, Sikav, före 6, Campoas. Sedan har vi 1, Nordinan Over och 5, Med och Profit. Sedan 9, Activity, 2, Tordon O, som 7:e häst, nummer 10, Park M, New Cathy. Sedan följer 3, Queen L, 7, Shandrags och nummer 8, Bicycle. Nummer 4, Sikav, med 1, Nordinan Over i rygg. Utvändigt är nummer 6, Campoas. Har i sin rygg nummer 5, Med of Profit. Via tredje spår kommer då nummer 3, Queen L. Första 500 öppnades efter 1:11,5. Med nummer 4, Sikav i ledningen. Får då snett på utsidan, nummer 3, Queen L. I rygg på ledaren 1, Nordinan Over. Utvändigt är 6, Campoas. Så är nummer 3, Queen L, på väg att överta ledningen. Nummer 3, Queen L till tät, före 4, Sikav. Utvändigt är då nummer 6, Campoas. Sedan 1, Nordinan Over och 5, Med of Profit. I fjärde par invändigt nummer 9, Activity. Utvändigt nummer 2, Tordano. Sedan är det 10, Park Avenue Cathy, 7, Shandrags och nummer 8, Bicycle. Kilometertiden 1:13,5. Då börjar vi sista varvet utav Åby Stora Pris 1993. I ledningen ser vi med nummer 3, Queen L. Har i ryggen nummer 4, Sikav. Utvändigt är nummer 6, Campoas. Tredje par invändigt 1, Nordinan Over. Har på utsidan 5, Med of Profit. I nästa par 9, Activity 2, Tordano. Sedan 10, Park Avenue Cathy, 7, Shandrags och nummer 8, Bicycle. Vi är ute på sista bort till långsidan. 3, Queen L, 6, Campoas. Före 4, Sikav, 5, Med of Profit. Invändigt är nummer 1, Nordinan Over. Så följer 9, Activity 2, Tordano. Längre ner också 10, Park Avenue Cathy, 7, Shandrags och 8, Bicycle. 500 meter till mål. Vi går in i sista kurvan med nummer 3, Queen L i ledningen. 3, Queen L, följd av 4, Sikav. Då kommer attack ifrån nummer 5, Med of Profit. 3, Queen L, 4, Sikav, 5, Med of Profit. Sedan 1, Nordinan Over och 6, Campoas. Först in på upploppet kommer nummer 3, Queen L. 3, Queen L, 4, Sika, 5, Med of Profit. Så har också nummer 1, Nordinan Over hittat luckan. 3, Queen L leder före 4, Sika. Nummer 3, Queen L före 4, Sika. Det är alltjämt 3, Queen L, sista biten här in mot mål före Sika. Nummer 3, Queen L. Tulos.